Vad säger du på fester? Jag säger att jag astrobloggar. Och så säger jag, ska jag gissa ditt tecken typ, för då tycker alla att det är. Då blir det, vilken partytrick. Alltså det är så bra partytrick. Det är det du bästa. Du kan alltså gå fram till den snyggaste killen och säga, jag förutspår att du kommer gå hem med en mörk tjej som bloggar på Veckorevyn, som är ju hur bra som helst. Kommer jag få ligga med Gunilla borta eller blir det ligg ikväll? Och du var ifrån? Huddinge. Där var det var där det brast. Ja. Jag kan ju komma ihåg de här stunderna när man tog ut sista hundringen på bankomaten och en vecka till lön. Och man bara så blåser den utan problem och att man var lycklig på ett annat sätt. Man har ju, jag är ju mycket mer bekymrad som vuxen människa med en god ekonomi än vad jag var som ung. Jag såg en dokumentär om Mike Tyson. Han sa antingen hade han alltid 400 miljoner på kontot eller så var det tomt. Det var ingen jävla mellanläge. Svart eller vitt. Det var antingen eller. Så kan det vara. Är tillbaka där ibland där jag inte borde vara. Glömmer bort att vara snubben som bara alltid lever bra. Men det är det som är livet, det går upp och ner. Och ibland så bara en del. Vad gör du då? Det är typ samma princip som I am your father. Open the mouth. Det är därför ljudet kommer. Han har ju en mask på sig. Han har det? Ja, det ja, han har ju sånt där i masken hela tiden, Darth Vader. Det är därför det låter så. Du ser. Herregud. Han har den där sugen. Ja. Är er näsa delad om ni känner så här? Känner ni att det är två liksom brosksidor? Ja, det är det. Ja, det är det. Ja. Okej, för jag fick för mig här om dagen att det är bara jag som har det. Du är ensam. Du vill sy ihop. Jag kan bara sy ihop. Hej, ursäkta fröken. Kan du sy ihop de här två broskdelarna? Ja, men alla har så. Va? Det var ju alldeles strax Erik Munter live. Ulrik Munter live i studion. Erik Munter, vem är det? Hans brorsa. Ulrik Munter. När du gick ut och skulle stämma din gitarr, ah, då stod det horder med tjejer och skrek. Och du bara, det har inte börjat än. Men jag såg ju något klipp när du anlände till Japan också. Då stod ditt fan och väntade på dig på flygplatsen. Det var ganska kul också. För att det var väldigt svårt för oss att veta hur bra de hade marknadsfört mig innan och sådär. Men det var ganska kul när det stod ett fan. ett plakat. Det var inte liksom tre, det var en. Av samlag mellan giraffer är mellan två snubbar. Men jag tänker så här. Så jävla gay. Fan vad gay. Kan det inte vara så att de liksom står i en klunga och att de bara siktar fel? Hur eller? Fan kan du dra den? Jag hur kan du dra den? Vadå siktar fel? Ja. Nej! Nu börjar jag igen här. Finns det något som är så skönt som att riva oss lite mellan skinkorna, Jakob? Allvarligt talat. Men man schamponeras och så bara kliar man har oss. Har du schampo i röven? Ja, det kan svider väl ta. Inte det då? Nej, det gör det. Torkar ut? Nej. Sprickor. Martin har ju ett helt... Jag smörjer in mig. Martin kör röven först, sen ansiktet. Övriga 25% börjar med rumpan. Så kan det vara. Så jävla... Men nu när jag hör det så förstår jag att det är riktigt äckligt det där. Ja, okej. Okay. Folk pussar dig på kinden, de bara... Det här är Vakna med The Voice. Live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.